and this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Fall back cause I'm coming through with my whole team. They coming too, that's real. Welcome back to another video. Today we're at the Super Retards Epic Meet in Eskilstuna. So many bikes, so many good riders. It's really sick. You should have been here. And if your excuse is that you don't have a bike, then get one. Come on, a good one, a good one. Följer du efter och kollar hur långt ner jag kommer när det är på... Ja. Ja, hur långt är det kvar? Det är en bit då. Åh, fan vad den var god! Där kommer en kille. Så lite väl efter. Hej, det är Liv! Fint folk kommer alltid sist! Oj, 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 oj! I don't mind, I never wanted to
du hur långt var jag var! Fan! Ja, man får fan vara med alltså. Men kom åka fram från höger till vänster. Fuck! Nej, din bakskärm. Ja, jag var ute i fickan. Ja, den nog gör jag. Det är nog det var där jag var fortare till och den jag var ute i våren. Fan vad gött. Du har inte tappat en powerbank eller? Är det någon som redan kollat med dig? Jag frågade. Jaha. Sprätta gummi på mig. Jag har sprättat gummi. Inte jag. Jo, jag Nej. Skulle jag aldrig göra. gjorde ont att prata i alla fall. Ja, får se. Oj. Jävlar. Du har läckage här. Ja, nej, det räcker faktiskt inte från det. Alltså. Fick du den med? Nej, den köpte jag. För mycket? 5-8. Oh. Ja, vad fan, det är till för andra. Alltså. Ja, jo. Vapen eller lagen mot kniv. Saken. Ja, det är vapen. Alltså det där är så snyggt. Jag tycker alla borde åka så här. Aj, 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 Hasse, den tog illa va? Är det besök eller? Nej, de är bara hämta mat tror jag. Du ska inte in här och här, jag hoppas jag. Men ditt jävla fan. Åh.
Hej! Det ser inte så jävla bra ut när du kommer och vi står där. Nej. Det är på skylten är det 2 500 direkt och det är det på en annan där om du skulle besikta. På den andra? I bussen också. Jag misstänker att motorerna är varma på den. Det funkar ju så här. Va? Ja. Grejerna ska ju ha vägskyltarna. Det är samtliga som står så där. Va? Ja. 500 på samtliga. Ja. Du har körkort. Ja. Titta på körkort. Roligt får man ha, men man får ta ansvar för det. Ja, det håller jag med dig om. Men det är svårt att hitta ett bra ställe att fästa med alla väggplåtarna på de här cyklarna. Det är ju... Ja. Det är du som får lösa det. Ja. Ingen annan. Men nu är vi på väg på en annan grej. Jag skriver många 2 500 kronor. 620. Den ska vara klart synlig för oss att kunna läsa av den. Ja, den ska vara avläsbar. Och det är den inte så där. Nej. Så att jag är ändå upp på dig. Ja. Så du är på väg hem nu kanske. Ja. Du och jag kanske träffar på varandra förr eller senare. Aha. Då har vi träffats. Ja. Ja, men du. Lev väl. Lev och lär. Ja. Livet. Fortsatt trevlig helg på er båda. Ja, samma. Säger vi. Hej. Nu får ni skärpa er. Ja. Vägplåtarna ska synas tydligt. Ja, visst. Det är viktigt. Ja. Kör utan regnskydd. Ja, exakt. Det är skit i. När löser vi eller? Fan,